På er Joel här och hej, välkommen till den här vloggen. Det blir inte så mycket vlogg idag. Nej, det blir inte så mycket vlogg idag. Så det blir bara här och här på tomthuset. För att det regnar ute idag. Ja, så det är mycket regn idag. Ja. Ja. Så det blir inte så mycket vlogg idag. I alla fall inte ute. Ja, vi har designtornet. Det är så bra. Är det en tomt på en sån där fart? Mm. Vad tom är han? Ja. Så har vi sådana här ljusstakar. Det är sånt ljus. Så har vi sånt ljus också. På vänster med getuvet. Kolla vad fint. Ja. Vad säger ni? Fint. Ja, där. Där. Man kan göra världens minsta plättar. Där. Häftigt, va? Världens minsta plättar. Ja. Vad säger ni om det? Ja. Utklättar. Ja. Ja. Hur ser det ut? Ja, det är en sån här grytunderlägg. De ser ut som ett blad. Ja, visst är det fint. Ja, det är en sån här enskild som man kan hänga i fönstret eller i taket. Det är en sån som man sätter på toppen av julgranen. Man bakar pepparkakor. Och pepparkakor ska julgrana. Titta. Thank you.
gör också min besök. Mm. 17.45 idag, så klart det är 6. Så börjar den fantastiska, vackra ljusproven på stora scenerna. Det är den då. Ungefär om en kvart börjar vi. Joel här. Ja. Jag såg den fantastiska fyrverkeri och ljusshowen på stora scenen. Den var så bra. Den fick jag inte. Ja, nu är jag på väg till tomthuset. Nu är jag på väg till tomthuset där. Ja. Så ska jag visa lite tomthuset. Men det kommer ju nästa vlogg. Ja. Det kommer nästa vlogg. Ja, får det så bra. Hej då!